Här på Galleri Kronan visar du dina målningar, din teknik. Hur har du gjort? Jag har målat med vinylfärg på masonit och använt en hel del kol och ibland små element som jag klistrat in, små bilder. Och jag målar oftast direkt på, jag gör aldrig några skisser utan det är direkt på masonitplattan. Sen för motivet framkomma efterhand. Så jag har ingen färdig bild i huvudet när jag börjar heller. Varifrån kommer inspirationen? Jag tycker det känns mycket retro. Ja, jag tittar en hel del på en del gamla konstnärer. Men sen mycket inspiration är musik, filmer. Jag letar mycket på loppisar och hittar konstiga små instrument och tekniska prylar som jag inspireras av gamla böcker. Det behöver inte vara några speciella konstnärer utan det kan vara fotoböcker från andra tider och andra länder kanske. Lite ryska grejer och annat smått och gott. Det kan vara egentligen vad som helst som man hittar inspiration i. Mycket arkitektur och här i Norrköping till exempel alla de här ledningarna till spårvagnen. Det var väldigt intressant tyckte jag med lamporna som hänger och ett rutnät över hela staden var väldigt inspirerande.